säljare ute. Ni bör lägga av för idag är det jag punkt. Ni stör miljön och jag, det är bra dumt. Jag vill nå fram bland de få som förstår sig på vår låt och på vårt album. Låt ni och gå på nytt om du går på vår. Ni och gå åt sidan, vi slår hår. Har ni hört någonting som ni kan bära någon gång? Vi är din värld för vi kommer tala den med storm. Du blir körd första rond för då har vi ingen form. Vi kommer hitta dem, vi kommer visa dem att vi är hetare, fetare än allihop. Ni är skit när ni vet att det är sanna ord. Producera nåt mer än Tappnars crew. Det kan man aldrig tro, nej ni får aldrig nog av Tappnars crew. Som ni ska få. Tappnars toppar aldrig, kan ni lita på. 9000-tals med det bara vi två. Vi kom, vi såg och gick upp en nivå. Det du gör idag, det gjorde vi igår. Flåa som Elian, tycker ni är ju svårt. Du har bara en ekoljud från Triton. Men kör den fetaste, men du får den hetaste biten. Vi är mer tajta än er, har fler nice idéer. Och mer andra är nere, mer sanna är ner. Vi går bredvid när ni vandrar i led och bajtar varandra. Ni stannar på samma gamla maner. Hey.